Nisse och alla hans bror som var kirurg på akademiska. Men jag vet att det fanns en som var rektor på Fjällstälska och det ser ut som den här gamla ketchup, gamla Felix. De har där jag kommer ifrån, söder om Kalmar, en liten håla som heter Bergsbara. Om man av den där. Det står ju det på. Jag vet inte. jordgubbsgodis. Det är verkligen riktat in.